Nu är det så här att denne man som går omkring på Uddevalla gator, han tillhör de sista brattbergarna. Jag sa inte senaste, sista brattbergarna sa jag. Så vandrar omkring här och tittar i gathörnen vad Uddevallaborna har för sig. Det finns en stor släkt som heter Brattberg. Jag vet det. Men jag vet också hur det började. Och därför har jag skrivit ett litet häfte som nu ska föräras. För jag hade misstanken att du skrev visserligen så generöst att vi alla var presenter. Men tänkte jag lite försiktighet, tänk om man inte gillar när man packar upp presenten, gästen, och finner kanske att den inte räcker till. Så att jag tog med mig en bok för säkerhets skull, om man nu skulle mopsa sig. Och på 1740-talet, när en smålänning som hette Carl von Linné besökte Uddevalla, 1746 var det, så fanns det ett ungt par som tyckte att de kunde väl gifta sig så småningom. Och de kom att kalla sig Brattberg, fast den egentligen hette de Andersson ifrån början. Och han var mjölnare och sågare, han sågade plank nere vid nere för kyrkan. Och där började Brattbergs historien. Sen kan man ju säga att det var flera som kom att kalla sig Brattberg, men den här uppfinningen, folk heter Bratt och folk heter Berg och folk heter Udd och folk heter Gren, och sen satte man ihop det på det här huset. Och det var ganska ovanligt egentligen, för att Uddevalla började tidigt med det här att ha liksom namn som fortfarande tycks fullt normala. Man hade alltså inte det här med patronymikon, att man skulle heta Andersson eller Andersdotter eller något sådant, utan man satt ihop namn. Hagelin till exempel, Uddevalla, Uddgren går bra, Utgren går bra, etc. Och Brattberg, det gick också bra. Den här lilla boken, eller häftet rättare sagt, har... Nu ska inte jag bli långhårig, för att du hade sagt till din syster att man får inte tala så länge. Utan det är inte hela alfabetet. Det är det du som ska tala. Så att jag säger inte mer än att här finns vissa saker som är typisk Brattberg. Det här kan ni inte se. I alla fall så hade familjen ett hus nedanför Klocktornsberget, finns på omslaget. De höll på och härjade vid Bäveåns mjölneri och sågeri. Och detta är på 1700-talet. Och inte långt härifrån så fanns det i Uddevalla liksom på ett fåtal andra platser än Hernhutisk församling, en bröderlig församling. Den låg emellan det här huset och torget. Och där valdes Hernhutaren. Han skrev att han var frihetsälskande i sin katalogaria. Nej, jag har inte skrivit det, det stod på nätet. Men vem har skrivit det på nätet? Man frågat sig då. Härhutarna, de reagerade för kyrkans ortodoxa syn till vad kyrkan snörde in Brattbergarna, tyckte man. Och man ville ha en fri församling. Och då kunde man sjunga och spela och ha trevligt i brödraförsamlingens hus. Och lika trevligt har vi, kära kusin, haft det på din 70-årsdag. Han kommer till slutet. Nej, han kommer till slutet. Jag vet inte om det är flera som ska tacka här. Jag hade ju inte dig till bordet till exempel. Jag hade ett mycket något mycket bättre. Men jag vill i alla fall tacka och säga att det var här väldigt trevlig kongregation det här.
Och 70, det är ju faktiskt ingen ålder. Jag skulle mycket väl kunna säga kära unga vänner, för jag tror att jag är nästan äldst i alla fall. Varsågod.